Ja, hej, jag heter Nils och jag är första namnet för Centerpartiet här i Malmö. Det är jättemånga delar i det. Det viktigaste det är ju att vi får ett näringsliv som faktiskt kan överleva. Och där det är lätt att anställa, det är lätt att faktiskt skapa företag, lätt att växa som företag. Och också billigare att anställa än det är idag. För det är ju så, ja men jobben kommer från företagen. Det är liksom ingen att säga till. Ja, men det igen, alltså det är ju jättemånga små bitar. Här i Malmö till exempel handlar det om att man ska ha ett bättre bemötande från både tjänstemän och politiker. Det handlar om att det ska vara lättare att få tillstånd, snabbare att få tillstånd. Att man inte ska betala för tillsyn som inte genomförs till exempel. Sen är det på riksnivå är det ju många olika regler som till exempel vid generationsskifte, det kan vara personaloptioner eller medarbetaroptioner etc. som kan bli bättre. Och där tycker jag att Centerpartiet är ju de som har de bättre förslagen. Det säger ju både Sydsvenska handelskammaren och organisationen Företagarna säger ju att det är vi som är mest företagarvänliga. Ja, men då är vi tillbaka igen att det måste bli billigare och lättare. Alltså det är inte så svårt. Det handlar om att arbetsgivaravgifterna får gärna sänkas till exempel ännu mer. Vi har ju precis lagt ett förslag om att sänka för de yngsta medarbetarna ännu mer än vad det redan är. Sen tror vi också på att det ska överlag vara billigare att anställa. Och så att man istället ska betala mer för att förorena till exempel. Så det är miljön man betalar för men inte för att arbeta så mycket. Det är en grundläggande princip för oss. Ja, men det är väl bra. Alltså det är klart, den absolut viktigaste frågan för svensk politik är ju inte RUT-frågan. Det är utbildning, det är miljö, det är jobb etc. Men RUT-avdraget är ju en fråga var vi har fått riktiga jobb. Vi har fått en sektor som väldigt mycket var svartarbete till att bli vit och det finansierar sig själv. Så för mig är det mer en fråga om varför vara emot. Det är inte världens viktigaste fråga egentligen. För svensk välfärd, för svensk ekonomi är det många frågor som är större. Men det är en fråga som har gett riktiga jobb. Det är inte åtgärder, det är riktiga jobb. Jag förstår inte varför man är emot. Okej, tack så mycket Nils. Ja, tack själv.